Caspian Almröd heter jag. Jag gick ledarskapsprogrammet 2015 och idag så gör jag lite olika saker. Jag är mellan skola och skola så att säga. Jag har sökt till universitet men vill jobba och har livet framför mig efter studenten. Det har betytt jättemycket för mig. Det gav mig en otrolig plattform att stå på, både i elevkåren men också i alla andra engagemang som jag har varit del av. Sociala engagemang, alltså privata, när man ska organisera fester eller liksom bara happenings. Min egen disciplin, alltså hur jag tänker om mig själv. Så på alla plan egentligen. Allt ifrån skola, professionellt, ideellt, jobb och liksom innan läggdags. Om jag får ge ett råd så är det sök. Det är det enda råd jag kan ge. Alltså det finns ingenting att vänta på. Det förändrar livet och ger vänner för livet. Så att sluta tveka.